Vilka konsekvenser får det att han hoppar av landslaget? Stora konsekvenser. Kim Ekdahl du är den enda spetskompetensen vi har i det här landslaget. finns Kim Andersson kvar också som också är tveksam till start med sin axelskada men det blir nästan ett måste att, att han spelar nu när Kim Ekdahl inte kan vara med. Marcus Alm och Kim Andersson nobbar ju landslaget, sliter proffslivet mer på handbollsspelare än på andra idrottsmän? Ska komma ihåg att det är en enorm belastning i Bundesliga för topplagen. Det är Champions League-spel som är utökat, 19 lag i serien, tyska kuppen. 80 matcher om året som Kim står och möter spelare som väger 100 kilo som bankar allt från de kropp så hans Det sliter för mycket och mästerskapen dräneras tack vare den tunga belastningen ute i proffsligorna.